Hej och välkomna till Sportsnacket podcast med mig, Anton Lövling och min bror Oskar. Hårda slagskott, välplacerade djupletsbollar och fartfyllda kurvor. Här snackar vi sport. It's right, sound, and away we go. Du, ingår inte det i spel att provocera Det är ingen utvisning, jo. det är ingenting. Har inte du provocerat och spelat? Du måste ja. slå honom. Du kan inte få slå någon. Vad det är. Välkomna! Hur är läget Oskar? Jo, men det är bara bra. Eh, hur är det med dig? Jo, då, det är fint. Det är inte alls så att vi har liksom suttit och snackat en timme nu innan och bara <laughs> väntat på att trycka på rekordknappen. Ja, oh, nej, det blir mycket babbel innan. My, mycket, mycket babbel innan. Det vart, oh. vart så idag. Oh. Diskuterat mycket om vad vi ska göra. Precis. Men idag ska vi snacka sport i alla fall, som vi ja. förstod från introt. <laughs> Det brukar vi göra i de här podcastarna. Det brukar ju bli så. Eh, och Ska vi slänga oss rakt in och kolla runt lite på Svenskkollen i världen? Mm. Yes, och först har vi då några uppgifter som har kommit från Aftonbladet eh, och det är gällande John Gudetti, som vi pratade om för två avsnitt sedan, eller tre. Eh, mm. När vi pratade mycket transfers så pratade vi om John Guidetti och att eh, Deportiva Alves, hans lag eh, som har spelat i Spanien ville inte skriva på ett nytt kontrakt och att hans kontrakt går ut i sommar och kommer vara free transfer efter det. Men nu har det kommit då från Aftonbladet att han är klar för AIK som vi spekulerar om och som det var rykten om då också att han skulle gå dit. Jag vet inte om han ska gå eller om han kommer ansluta till AIK redan nu eller om det kommer bli så att han han slutar i sommar efter hans kontrakt har gått ut. Eh, det har jag inte sett eh, några mm. uppgifter om, men det ska bli kul att se han. spela fotboll. Eh, ja. ja, exakt. Det kommer ju vara väldigt kul att se han. Eh, på hemmaplan igen. Ja. Guidetti är ju lite av faktiskt. en legendar. Damn, <laughs> jag tycker, ändå I svensk fotboll är Guidetti en legendar nästan. Alltså, ja. På grund av ja, U21 och allting. Alltså, ja precis. Satt och vi har inte Guretti sett det. honom så mycket i allsvenskan. Jag tror han gjorde något, några matcher för BP innan han gick till Manchester City. Eh, men han är ju inte alls, annars har vi liksom inte sett honom i allsvenskan. Eh, mm. Och ja, som du säger, han är ju, jag vet inte någon som inte gillar John Guidetti. Eh, det känns som att alla älskar honom. Och... Ja, det är ju riktigt riktig legend faktiskt. Det, ja. är det. Så att får... det, det blir kul att se honom på hemmaplan. Ja, precis. Väldigt, väldigt kul. Eh, ja, och sen eh, har vi också i andra sporter än fotboll eh, så har vi Jim Gottfridsson eh, som ja, är, är väl Sveriges bästa handbollsspelare. Det, med tanke på att han har blivit nominerad till världens bästa handbollsspelare S och, och ingen annan svensk har blivit det. Så att han är väl absolut Sveriges bästa handbollsspelare. Eh, han är, har blivit nominerad alltså. Eh, och 28 mars får vi eh, annonsera om vem som vinner. Mm. Eh, och det är bara en annan, eh, eller en herrspelare som har vunnit det förut, är eh, svensk då. Och, och en damspelare har också vunnit det. Så att skulle han vinna skulle han ju bli ja, historisk. Eh, att vinna, inte, alltså att vara en av bara tre svenskar som någonsin har vunnit. Då. Ja, vi har ju pratat om det innan att eh, Sverige vann ju handbolls-EM och han var ju en viktig del i det laget så att det ska bli väldigt kul att se om han kan få den här utmärkelsen. Ja, det skulle ju vara riktigt häftigt som sagt. Det var ju mm. väldigt många år sedan som vi fick det senast. Ja, det, ju, ja, det är ju nästan 30 år sedan. Ja. Svensk så att ja, det skulle ju vara väldigt coolt. Ja. Och svenska, som sagt, när de vann hela EM-grejen och allting, det är ju det är gigantiskt. Så att, ja. Man kan ju tycka att han kanske borde förtjäna att vara bästa spelande också, om det är ett... Om som slag liksom går och mm. vinner i EM, som är en av de största tävlingarna. Ja, precis. Men då åker vi över till andra sidan Atlanten då, och kör lite hockeygrejer också. Och då har vi ju en kille som jag pratade om lite om förut, och det är ju Jacob Markström. Mm. Äh, och han blev uttagen till... NHL tar ju ut tre stjärnor varje månad liksom. Äh, då vart Jakob Markström uttagen som andra stjärna Alltså second star. Okej. Okay. Så det var ju det var väldigt häftigt. Jag gick, försökte gå tillbaka och kolla senare när en svensk senast blev uttagen i de här tre stjärnorna. Och jag kunde inte hitta någon på ett tag. Jag tror inte jag kunde okay. se någon den här säsongen i alla fall. Mm. Det ju, de har ju rookie-stjärna också varje månad. Och det har ju mm. Lucas Raymond blivit förra året. Men annars så är det ingen som har fått det. Så det var ju kul för Markström. Och han vann ju då ni, eller åtta av sina nio matcher i februari. Så att det är ju ganska bra. Ja, verkligen. Och ja, vi pratade ju förut om hur duktig han hade varit. Eh, och kul att han får ja, bli, bli second star ja, i mm. februari. Att, hoppas han håller i det här och sen får spela för Sverige och fortsätta vara så bra. Ja. Eh, och på tal om en annan landslagsspelare, men då en annan sport, är ju Viktor Claesson. Eh, han spelar ju för svenska landslaget i fotboll och det har kommit uppgifter nu om att han ska lämna eh, Ryssland. Eh, han spelar i Krasnodar eh, i Ryssland och det eh, kom uppgifter idag att han, ja, hans kontrakt går ut i sommar och med tanke på allt som händer eh, ja, mellan Ryssland och Ukraina så har han valt att lämna. Han är inte själv med att lämna Krasnodar, utan Krasnodars tränare som är tysk, har också lämnat innan han, innan hans en, innan han ens tränade en enda match. Eh, vilket är lite intressant, men visar också på eh, att folk tar ställning i och inte tycker det är okej, det Ryssland har gjort. Så, eh, vi får se vart Klasson eh, kommer gå, eh, om man går tillbaka till allsvenskan. 11 spår som han slog igenom i. Eller om han, jag skulle anse att han, han är för bra för svenska. Så att Det borde komma klubbar runt om i Europa som är intresserade, men vi får hålla ögonen öppna. Mm. Ja, det blir spännande att se vart han hamnar. Det är många som tar ställning till det här Ryssland, vilket är jättebra. Mm. Så att, får vi hoppas att det, ja, det där löser sig. Ja. I, med den ryska invasionen av Ukraina. Ja. Vi ska väl inte dyka in så mycket i det. Tror jag i det här avsnittet, jag det Vi pratade en del om det förra veckan. Ja, precis. Men här vill vi helst komma bort från alla eländen i världen och snacka lite ja. god, god sport bara. Ja precis. Och på tal om god sport. Så kan vi prata in sport. Ja, fotboll. vi snackar fotboll. Exakt. Yes. Och vi kan ju börja kanske på rysk och så släpper vi ja. inte det helt eller? Nej, det blir lite till, men sen ska vi släppa det. Fast det kommer ju återkomma. Det är svårt ja. att undvika i de här tiderna. Ja, det, är. Eh, det är ju så, och det är ju på ett sätt positivt att det händer grejer i fotbollsvärlden. För att allt som sker är ju att Ryssland blir straffade, eller vad man ska säga. Eh, för som sagt så har eh, Ryssland blivit diskvalificerade från fotbolls-VM. Eh, jag tror vi var inne på det förra avsnittet, att eh, Sverige, och Polen och Tjeckien tänkte bojkotta. Ja, hade man ju vägrat eh, att spela i alla fall. det var vi ja, precis. Eh, men, eh, eh, ja, precis. Men... Ja, precis. Men från början så kom Fifa ut med att eh, Ryssland bara skulle få spela liksom under ett annat namn och en annan flagga och på neutral plan, precis som i OS. Eh, men efter att många eh, nationer visat på att de inte vill spela mot dem, till exempel England, vet jag, gick ut. Jag tror Schweiz gick ut och sa att de inte ville spela. Eh, ja, Österrike jag tror jag också det. Det var många nationer som sa att de inte ville spela. Eh, så blev väl Fifa lite tvingade eh, till att eh, agera och då diskvalificerade de eh, Ryssland. Eh, något som är intressant är att Ryssland har överklagat eh, den här eh, diskvalificeringen, vad man ska säga. Nu precis innan vi börjar spela in nästan, så läste jag att de eh, skulle överklaga, så vi får väl se. Jag har svårt att se att de skulle vinna den överklagningen. Det skulle vara absurt. Man vet ju inte med Fifa, med tanke på att de var ganska sena med att eh, diskvalificera Ryssland, så kanske Ah, jag vet, det, det är det så känns, korrupt så att... Det känns långsamt ändå. Ja, att relativt. det skulle hända något sånt. Ja. Äh, som liksom FIFA. Just nu, som sagt, det är korrupt men också Ryssland kommer ju tappa, ex, tappa extremt mycket pengar nu. Ja. Eh, så att eh, de ryska pengarna som har drivits in till alla de här stora tror jag inte liksom, kommer finnas och mm. dra in längre. Alltså nästan. Nej. Beroende på hur länge det försiggår och går, allt som ja. blir utav det. Ja, och en annan nyhet som har med Ryssland att göra är ju att Chelseas ägare nu har valt att sälja klubben. Det kom upp nyheter i början av den här veckan, tror jag, att han först lämnade. Att han gav över makten, eller vad man ska säga, styrelsen, alltså de som ja, äger klubben till styrelsen. Eh, vilket många inte reagerar speciellt eh, positivt på, för de menar på att det är han som har anställt dem. Alltså, det är hans folk eh, som styr, äh, sitter i styrelsen. Och de menar på att det här är bara att, liksom för PR, att det ska se bra ut, att eh, han tar eh, ett kliv tillbaka, men egentligen kommer det inte hända någonting. Eh, så att det blev inte så. Eh, de fick nog inte den reaktionen som de hade väntat eh, och då fick eh, Chelsea göra drastiska eh, åtgärder och eh, det var då Roman Abramovic eh, en rysk oligark som har ägt klubben i 19 år som ja, kom ut med ett meddelande idag faktiskt eh, och eh, meddelade att han skulle sälja klubben och att han eh, inte krävde några pengar utan han eller alltså han krävde pengar, men han Chelsea hade en massa skulder till honom som han inte krävde att de skulle betala. Eh, så det enda de behöver betala är alltså klubbens värde. liksom. Eh, den som vill köpa klubben. Eh, men eh, man ska komma ihåg, eller ja, bara för att få en bild vilken stor betydelse eh, Abramovich har haft eh, de senaste 19 åren, är då att Chelsea har vunnit fem Premier League, fem fa kupper tre liga kupper och två Champions League på den här tiden. Och det är väldigt, väldigt mycket. Och Chelsea har ju varit, han har verkligen gjort Chelsea till ett topplag. Och det ska ju bli väldigt spännande att se nu vad, vad det blir av Chelsea. Jag tror inte att, eller vad, vad tror du Anton, tror du att det här, jag tänker ju så här, vem, vem kan komma in med de pengarna? Jag vet inte. Ja. Jag vet inte riktigt vad det är för summor som pratas om när man säljer en fotbollsklubb, men jag kan tänka mig att det är väldigt mycket pengar. Ja. Jag tänker mig att de pengarna är nu inte jättelätt att hitta. Vem nej. kan gå in och bara köpa en Premier League klubb? Ja, nej, det är det. Tänker det jag. Ja, det är. Det är ju väldigt. Eh, ovanligt att det liksom har gått så fort eller så att, att, att han går ut och aktivt vill sälja den på det här sättet. En sån stor klubb. Det är inte mm. så vanligt. Så att ja, Som du säger, det är svårt. Vart ska de hitta någon som har det här de Så här mycket pengarna. pengar? Det är ju, ja. vi, vi vet väl inte den exakta mängden som de frågar efter. Men nej, jag nej, kan nej, tänka mig jag... att som sagt, det är en väldigt stor peng ja. som de vill ha. Ja, är jag det... såg lite skämt om att de saudiarabiska ägarna som har köpt Newcastle var väldigt besvikna nu. Tänk om de hade väntat några månader till så hade de kunnat få köpt Chelsea istället för Newcastle. Men ja, ja det, är, det är som det är. Men vi får se vem, vem det är som tar över. Säkert någon amerikan. Det känns som amerikaner börjat ta över fotbollsvärlden lite. Det finns mycket pengar där så att det kommer säkert något, något amerikanskt företag. Ja, de verkar vilja växa just fotbollen, vår fotboll ja. i USA. Precis. De har ju lagt en ganska stor satsning på det under de senaste, senaste åren, att det ska bli en stor sport där borta. Ja. Så att, äh, ja, vi får väl se vem det är som kommer in med storpengakon och slår till. Ja, precis. Äh, vi har ju en ny vad ska man kalla det? Segment? Ja. Ja, ett nytt segment. Äh, vi brukar gå in och kolla fotbollsmatcherna. Eller ska brukar prata lite om fotbollsmatcherna, helgens. Äh, så nu har vi kört att vi har plockat ut Just det här var det ju rätt många matcher. Mm. Så är det är kanske svårt att gå igenom, hinna gå igenom alla för att liksom effektivisera och plocka ut det vi tycker är spännande egentligen också. Mm. Eh, så då har vi valt fem fina fighter. Mm. Så Vad har vi Precis. valt för fighter? Roger? Ja, jag har ju också eh, delat upp dem så att jag tog liksom inte alla. För klockan fyra är en väldigt klassisk engelsk tid, så jag tog inte alla matcher som spelades då. Jag försökte sprida ut dem så gott så att man kan se alla om man vill det. Ja. <laughs> Men också inte bara för att de var i den tiden utan också för att jag tycker de är intressanta. Men ja, då har vi, vi kan vi gå i den ordningen som de kommer spelas, eller vad man ska säga. Och Då är det på lördagen. Den första matchen på lördagen är då Leicester mot Leeds. Och den här är intressant, tycker jag, för att Leeds har en ny tränare i en amerikan faktiskt, Jesse March, som kommer senast från en misslyckad tid i Leipzig. Men han stämmer ganska bra överens i hans syn på fotboll med Bielsa som var innan, som fick sparken då efter Tottenham-förlusten i helgen. Ja, Leeds är ut ett dåligt läge, de ligger som sagt på 16 plats. Jag vet inte, de har inte många poäng ner eh, till Burnley, tror jag det är, som är precis där under strecket. Eh, så de måste ju verkligen vända den här dåliga formen. Eh, jag vet inte riktigt om Jesse March är svaret. Eh, som jag sa så kommer han från en väldigt svag säsong i Leipzig. Eh, eller ja, alltså en, eh, inte ens en säsong. Han hade, jag vet inte, ens ett, halv, ett halvår kanske han fick. Han kom in i somras. Eh, till Leipzig från eh, Salzburg eh, och fick det inte alls att funka där. Eh, och Bielsa är ju väldigt... Han anses som en väldigt stor eh, tränare och har en, en speciell eh, spelstil, men att han är liksom gudfadern av det. Eh, och då sen ta in en tränare som kanske är alltså, mindre lyckad i den, i liknande speltid. Det är lite konstigt. Eh, Konstigt att plocka in den typen av tränare, då, ifall en sån fick sparken. Liksom. Ja, ja, men precis. Alltså det är, de tar in en likadan tränare, fast dåligare. Alltså Det är väldigt konstigt. En sämre variant av samma person. <laughs> Nej, men... Ja, ja, men typ. Alltså det är så. Jag förstår att de vill spela på ett specifikt sätt. Men ja, jag vet inte. De kanske bara behövde någonting. De behövde någonting. göra någonting. Det var väl kanske därför de... Testade nu. Eh, men som ja, Läster också lite, jag vet inte, de har haft en väldigt medi medioker säsong. Eh, ligger som sagt på en 13 plats. Kanske är, är lite sämre än vad man tycker att de ska ligga, men de har också några mindre spelade matcher än lagen över sig. Så att eh, ja, de har varit väldigt intensiva den här säsongen. Eh, faktiskt. Eh, men ja, jag tror i alla fall om jag ska gissa vad jag tror att det blir, så tror jag ändå Leicester vinner den här. Jag tror inte Leeds kommer få, eller jag tror inte Jesse Mars kommer få någon effekt, så här direkt effekt på Leeds med tanke på att de spelar. Eller han har sån liknande idé som Bielsa, så jag tror Leicester vinner den matchen. Ja, spännande. Sen har vi mm. ju ditt team. Mitt lag, precis. Klockan fyra, Newcastle Brighton. Ja, det är kanske lite. Eh, jag tog den mest kanske för att det är mitt lag. <laughs> men... Det är, det är lite färgat eller vadå? Ja, ja, men det är jag som bestämmer så att. Ah, okay. ja, ja, det är det. <laughs> Nej, men det är det. Jag tycker Newcastle också är ett av de lagen som eh, är mest intressanta just nu. Alltså som, i en otrolig form och eh, jag tycker de är första gången, kanske första gången jag Ja, Någon första gången jag sett dem som de faktiskt spelar rolig fotboll och jag har lite hopp när jag tittar. I alla fall på, lång tid, på länge att jag faktiskt tror att de kan vinna. Eh, och det är det mig glädje att i alla fall inte gå in med inställningen att okej, okay, vi är ju den här också. Eh, men i alla fall, det var inte det vi skulle snacka om nu. <laughs> eh, ja, de möter ju då Brighton eh, som har det är väldigt tufft. Eh, Lite som förra veckan när Newcastle mötte Brentford så är det två lag som har väldigt olika i form. Brighton har då tre raka utan vinst och de har inte heller gjort mål en enda match av de tre matcherna. Och det är något som har varit problem i Brighton länge att de inte har någon riktig målskytt. Neil Mopey är den som leder skytteligan nu som har åtta. Men bakom honom är det sen McAllister som har fyra och Trossard som har Fyra, så att det är målskyttet som är problemet i, i Brighton. Eh, eh, men Newcastle har som sagt har ju väldigt fin form och mycket är ju tack vare Eddie Howe, eh, tränaren som har kommit in. Har ju fått eh, väldigt bra effekt på både nyförvärven som han har valt och även den eh, typen av fotboll som han vill spela. Och, eh, det har faktiskt uppmärksammats av fler än bara mig. <laughs> För han har blivit nominerad till månadens tränare förra okay. månaden. Så vi får se. Gå in på Premier Leagues hemsida och rösta. <laughs> <laughs> Tycker jag. Inge, vi är ingen sponsor här bara. Men... Nej, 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 men, men gör det. <laughs> ja. Så vi får se. Jag det hade varit jättekul om han vann det. Jag vet inte om han har vunnit det någon gång i, i Bournemouth när han tränade därom. om. Jag tror inte han har gjort det, så det skulle vara första gången för honom. Och det hade varit eh, väldigt roligt. Men eh, en till match, eh, som är klockan fyra, är då eh, ett riktigt bottenmöte eh, mot, eh, som är mellan Norwich och Brentford. Eh, ja, Brentford, som är en, i en fruktansvärd form och bara flyger ner i tabellen. Eh, kommer då att få åka på bortamatch mot Norwich. Eh, som inte de har någon bra form heller kanske men eh, har väl lite mer sug att vinna kanske med tanke på att de ligger sist. De måste börja vinna nu för att en sån chans att stanna kvar. Eh, men ja, jag ser att det här kan bli en riktigt tuff match där båda lagen verkligen vill vinna. Eh, och därför tror jag det kan bli väldigt intressant. Eh, för som sagt, Norwich har fem poäng upp till Everton som är över strecket, Så ja, de måste, måste verkligen eh, vinna. Eh, ja, spännande. Då får man ju se Eriksen lite också. Då. Ja, precis. Jag vet inte om du är medveten om det, men han kom ju in eh, förra helgen. Så blev han inbytt eh, och fick göra sina första minuter för Brentford. Ja, jag, jo, jag hörde det faktiskt. Mm. Så att, eh, det är ju superkul. Så vi hoppas att han får spela den här matchen också. Då. Ja, precis. Eh, och sen kvällsmatchen på lördagen eh, är då lite av ett toppmöte, får man ändå säga. Från botten eh, till toppen, alltså? <laughs> ja, verkligen faktiskt. Eh, det är Liverpool som ligger på andra plats och West Ham som ligger på femte plats. Eh, Liverpool som kommer från en Liga Cup vinst förra helgen, eh, vilket också eh, gör dem till det laget som har vunnit flest gånger. Liga-kuppen då, alltså. De har vunnit den nio gånger nu. Det gjorde de också tydligt genom att... Ja, de gjorde någon... någonting på arenan gjorde de när de satte upp någon ny... ny... alltså så här... På någon vägg eller något. Jag kommer inte ihåg, men de hade någon slags... Eh... Ja, de... de visade det på något sätt på arenan och var väldigt tydliga med att de var nöjda över att de ja, hade rekordet. Mm. Eh... Nej, och de är ju bara tre poäng bakom City nu. Eh, för att de har en mindre spelad match. och eh, tar, Vinner de den här matchen, då kommer det vara tre poäng eh, emellan och då och då. Nej, vänta. Ah, jo, jo. Ah, de är ju på samma poäng. Nej, förlåt. Vad är player, Joe Biden? Okej, från ett riktigt bottenmöte då, till kvällsmatchen som är en ja, toppmatch eh, mellan Liverpool som ligger på andra plats och West Ham som ligger eh, på femte plats. Eh, Liverpool som kommer från ja, både en väldigt bra form i ligan och, eh, men också en Ligakuppvinst. Eh, Där de också blev det laget som har vunnit ligacupen flest gånger eh, nu, eh, nio gånger. Eh, de har också eh, chansen att ta kapp City, som ligger etta. Eh, med den här matchen så skulle de gå upp på eh, samma poäng. Eh, så... Ja, det, är, det är spännande. Jag hade räknat bort Liverpool lite. Eller Mer att jag hade räknat med att City skulle vinna ligan i januari för de låg så himla långt före, kändes det som. Men Liverpool är precis bakom där och det, det kan lika väl vara de som eh, vinner. Men de har en Champions League-match att tänka på till veckan. Men där tar de också med sig en 2-0-ledning från mötet i Milano. Så att de har en ganska, en ganska behaglig match på hemmaplan mot Inter. Men man ska vara medveten om att det kan vara lite rotationer här. men Jag tror inte det, men man vet aldrig. West Ham, som har varit en väldigt eh, överraskande lag den här säsongen, ligger som sagt på femte plats, Lite av den här säsongens läster eh, De har också Europaspel till veckan, eh, då de möter Sevilla eh, i Europa League åttondelsfinal. Eh, så båda lagen har matcher till veckan. Eh, men eh, det här kommer nog bli också en väldigt bra match, tror jag. Eh, ett Western som har, som sagt har varit väldigt bra, men har sett lite tröttare ut. Har inte lika bred trupp som de andra topplagen. Och man, det är vanligt att balansera Europa med ligan. Kan vara tufft för de lite mindre lagen ja, för att de inte kan rotera lika mycket. Så. Men jag tror det kan bli en väldigt intressant eh, match. Mm. Spännande som sagt, se toppen möta. Gå från ett mm. bottenmöte till ett toppenmöte. Det, ja. det är lite roligt, se lite omväxling på. Hur, hur fotboll kan spelas kanske? Ja. Eh, sen är jag också med i eh, en söndagsmatch. Eh, och om vi snackar om Liverpool som pressar City förra matchen så är det här Arsenal som kommer pressa på att ta över femteplatsen eh, på West Ham. Eh, för det är då Watford-Arsenal. Eh, lite toppen mot botten. Eh, men man ska aldrig räkna bort Watford. Eh, som jag sa förra veckan så Eh, när de möter United, man vet aldrig, det är ett lurigt lag och precis som, som jag sa så tog de med sig en poäng förra veckan faktiskt eh, mot United. Men eh, ja, nu möter de ett Arsenal som är, ser förvånansvärt bra ut. Eh, jag var orolig när, när de inte fick in någon anfallare i januari januarifönstret och släppte också Aubameyang till Barcelona, att räcker lacka Zett verkligen till? Alltså, han och Edin Kettia ja, är ju de enda anfallare de har. Räcker det till? Och Ja, kanske. Eh, de har ju turen, eller vad man ska säga, att eh, slippa spela Europaspel. Till skillnad från då lagen över dem. Så när de andra lagen är ute i Europa får de några extra dagars vila. Så att, nej, jag tänker att topp 4 placeringen är, är väldigt möjlig för Arsenal att ta. Eh, det tycker jag absolut. Och det var de matcherna som. Ja, jag ja. rekommenderar. Dina fem fighter. Ja, som jag tror kan bli väldigt intressanta. Mm. Okej, okay, Ska vi dra igenom dem lite snabbt? Och sen kan ju du ge mig din tippning. Vem tror du tar den här matchen? Ja, ett ja, kan vi. kryss eller två kan du säga. Ja, okej. Okay. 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 Så klockan ett matchen var ju då Leicester City mot Leeds. Säger mm. du det då? Jag säger då en då. Ett Etta, två? Etta två. Okay. Ja. Mm. Okay. Jag tänkte att du skulle ge en. Jaha, okej, okay. jag fick bara ge en. Ja, jag är Jaha. lite hårdare, men du, du, du kör okay. lite ja, men Okej, men, okay. ja, men då, då spikar jag ettan. Jag tror mer på Leicester. Okej, okay. spikar. Mm. Ja. Här vill jag ha bold predictions. Ja, okay. att, äh, Klockan 16, då. då kör vi Newcastle Brighton. Ja, den här är svår att <laughs> inte gå med hjärtat liksom. Men det som är skönt är att det här fallet så är ju hjärtat väldigt starkt kopplat till hjärnan och jag tror stenhårt på en etta här. Eh, Newcastle borde vinna. Inga problem. Okay, okay. Kolla nu när de går och förlorar bara för att jag säger så här. <laughs> det kommer de ju göra. <laughs> Nej, då, det är lugnt. Sen har vi också Norwich och Brentford. Riktigt bottenmöte. Vad säger vi? Den här är väldigt tuff. Jag kan se den här gå vart som helst. Den här är väldigt tuff, men ja, jag tror ändå på Norwich. Jag tror faktiskt på dem. De har lite bättre form och har lite, det känns som de är lite mer stabila just nu. Så att jag tar Norwich, men väldigt öppen match. Okay. Sen har vi toppenmötet då? liverpool West Ham. Ja, den här är ganska lätt ändå. Det är, jag måste säga Liverpool. West Ham. de är ett bra lag, men som sagt, de har sett trötta ut på sistone. Så det, det får bli Liverpool-etta här också. Mycket det här. Ja, jag tänkte säga det. Jag har bara ett år hittills. Men då kanske det är en tvåa på den här då. För sista ja. matchen är ju Watford mot Arsenal. Ja, det är en tvåa. Jag avslutar med en tvåa. Eh, <laughs> Arsenal borde vinna den här. Eh, Watford är ett lurigt lag, men för att hänga kvar och för att fighta om topp fyra placeringar så måste Arsenal vinna. Så jag tror en tvåa här. Okej, vi valde ut fem fighter. Vi går ner för landning nu, hade vi tänkt. Uh, vi hann inte snacka så mycket hockey och sånt. Det har varit lite ont om tid nu. Vi satt och babblade så mycket innan så att hundar, eller hunden har hunnit vakna till liv här så att man försöker spela in lite emellan. Men vi tänkte avsluta i alla fall med helgens händelse och vi gick igenom. Oskar tog fram sina fem fighter, de matcherna som han tyckte. Men då kanske man undrar vart är denna match? som du nu har valt? Ja, ja, det är ju då Manchester Derbyt eh, som spelas på söndag klockan 17.30. Eh, ja, då City mot United. Eh, och det här är ju ett riktigt stort möte eh, i engelsk fotboll. Eh, City som kommer från en svag insats mot Everton förra helgen. Eh, de skapade inte mycket chanser och Everton var farliga. Men de lyckades ta tre poäng med en 1-0-vinst United, som inte heller hade någon bra match förra helgen, hade ju otroligt mycket chanser, men gjorde, lyckades inte göra mål på Watford och spelade 0-0. Så tar man de matcherna, bara i tidigt minne, så kan det här bli en tråkig match, tyvärr. Men det är ändå derby och Manchester, alltså man hoppas att det är lite extra energi i spelarna och att de vill visa sig att det kan bli en intressant match. Så ja, den här ska bli väldigt spännande. Det ska den bli att se. Ja, det är väl. Jag tänker att det är nutidens Premier League El Clasico. Ja, jo, det har ju blivit lite så. City är inte så historiskt stort lag, men sen av ja, 10-talet och liksom framåt så har de ju verkligen blivit en gigant. Så absolut, det har ju blivit en väldigt stor... Det har varit bra matcher mellan de två. Ja, det kan man väl säga. Nutidens El ja. Clasico. Nutidens Premier League eller Clasico. Ja, precis. Ja, på den noten så avslutar vi den här podcasten ja. Men tack så mycket för att ni har lyssnat på mm. vårt lilla fotbollssnack. Uh, och hoppas att ni har det bra. Ja, uh, uh, Kul att snacka med dig. Jorge. Kul att snacka. Vi uh, hörs snart igen allihopa.